nu. Ja men Adam, okay. Någon måste ge mig grejen alltså. Håll käften. Fan, nu spelar jag in. Jag har redan börjat. Gött. Ja, sätt dig ner. Jag filmar ju. Ja, jag med. Ja, men alltså, jag ska ju börja någon gång då. Ja, jag har redan börjat spela in. Sätt dig. Nej. Som alla andra normala. Hallå Joakim, kom in på servern. Jag har börjat spela in. Okej. Ja. Okej, välkomna till andra... delen. Andra, vad fan säger jag? Andra... delen. Ja, andra kungavalet på eventbild. Vi kan ha nya som är här. Bort! Hej! Hej! Vem fan sa du? Hej! I alla fall, vem är det? Ska jag börja och säga på grund av att jag... Eller... Ska jag börja säga varför jag ska bli kung igen, eller varför ni ska rösta på mig igen, eller ska någon annan börja? Alltså, sätt er på stolarna! Ah. Okej, okay, Ludde börjar i så fall. Först när var är ni? Tepa till mig! Ska jag börja? Nej, Ludde! Nej, Ludde! Ludde! Jag tänker inte börja. Nej, okej, okay, då. Du får börja då. Okej, okay, ja. Ah. Jag kan väl ta det sist. Okej. Okay. Alla ska rösta på mig, för att då ska jag fortsätta min Skit igen, bara fortsätt! Byggnad på mitt toaletthus. Som du inte börjat på än. Och det får de inte veta om. Men jag ska bygga ett hotell om jag blir kung. Och det ska vara jättemånga... Käften, ja, och det ska vara ett hotell. Med massa rum, och då ska det vara till rum i rummet som ska vara toaletter, som det ska vara så här toaletter och sånt där. Jag gillar toaletter. Och sen ska... Huset ska inte vara ett normalt hus, det ska vara en toalett. Alltså, ett hotell i en toalett. Jävlar! Ja, den som gör onödigt ljud, lägg av. Och så... Nej. Ska ni rösta på mig, för jag är bäst en gång till, så ja. Hejdå. Sätt upp stolarna då. Okej, vem står nu då? Ja, jag kan ta det. Okej. Och Ludde! Bann! Sätt dig för helvete! Ja, varför jag ska bli kung? Säger jag. Jag tänkte starta här får du lite cannabis. Håll käften, han försöker prata. Ja, och sätt dig! Ja. Måste du glida på mig? Det är lite... Ja, ja, om jag blir kung tänker jag börja en militarisering av samhället. Tänker ändra staden till en militärstad och börja kriga mot alla andra städer. Det var allt för mig. Fan vad nice. Ni får gratis kaka om ni röstar på mig. Jag hörde ingenting. Fan vad nice. Vänta, säg om det. Johan, det är din tur. Upp med dig. Vem ser du? Johan, din tur. Johan, din tur. Johan. Hallå, vänta. Aj! Ja, just det! Hej. Hej. Vänta, jag kommer snart. Vänta lite, jag kommer snart! 3 minuter hey. Senare. Hej. Hey. Jag ska bli kung för att... Jag ska bygga ett jävligt stort hus. Eller två World Trade Center-hus. Ja, om ni röstar på mig så kommer det bli klart innan den här veckan, hoppas jag. Har du cannabis? Ja, det var allt för mig. Hejdå, rösta på mig, nu! Okej, vänster! Hampus, ska du gå upp och prata? Hampus! Jag kan göra igen! Hampus! Ska du gå upp och prata? Nej. Ja, men... Jag vill inte göra det nu. Jag kanske gör det om 2 veckor. Din tur. Min tur. Ja. Toppen av det. Okej. Ja, snyggt headset. Inte snyggare än mitt i alla fall. Det är ni fortfarande. Jag tar lite cannabis.
Jag vet inte vad jag ska säga bara. Men säg bara något random, varför du ska bli kung och varför du vill bli älskad av alla människor. Jag ja. Sa att jag skulle bli älskad. Varför jag skulle bli kung, för att jag ska bygga något stort grej. Något stort fult grej eller något. Jävla något stort fult grej. Ah, vad nice. Och för att jag nästan är bäst. Jag ställer också upp, säger vi. Jag är med. Ja, Carl. Din tur. Om du var klar. Var du klar? Ja. Gud. Okej, jag har inte planerat någonting här, men sluta kasta glos då. Håll käften. Jag vill väl bli kung för att utvidga staden. Jag gillar att bygga. Och för att jag är ganska aktiv på servern. Du är jävligt aktiv på servern. Kanske. Ja, jag vill väl bli kung för att jag vet inte. Väck mig. Men säg något du ska göra när du blir kung. Kanske bygga något monument. Jag vet inte. Bygga fler hus i staden, det är väl det jag tänkte göra. Okay. Det gör jag även om jag inte är kung. Så. Vi gör det en till huvudstad. Bygga fler monument och sånt. Okej. Okay. Någon som vill göra? Minerat. Har inte gjort. Ja, kom igen då. Det är bara en påpekelse. Kom ihåg, du rockar! Alltså jag har inte heller gjort. Bokobling! Coolt! Hej. Hej. Om jag blir kung så ska jag bygga en gigantisk fackla i min stad. Gigantisk fackla? Ja, men du får göra vad du vill i din stad liksom. Ja. Ja. Okej, då bygger jag... Ja, jag ska bygga en gigantisk fackla. Då ska alla bo i den. What? Mm. Nice. Habbe, skulle du gå upp och prata eller? Mm. Vem fan är det? Är det du? Va? Ekos. Nej. Alltså okay, det är roligt på vem du är, för det är minor C bakom kläder. Lek inte med creepern, då får du bann. Creepern! Pop up! Skulle du... Håll käften! Skulle du snacka? Ja. Ja, men... vad ska man säga? Ja, jag kanske ska bygga ett stort vinglas. Om jag vinglas? Ja. Nice. Eller ett öglas. Okej. Och marshmallows. Ser du? Och marshmallows. Öl och marshmallows. Jävlar. Det är grejer. De försöker mörda mig. Ja. Okej, okay, så du ska bygga ett gigantiskt ölglas eller vinglas. Ja, det är sån här ölkagge. Okej. Okay. Och fylla den med öl. Gilligt. Men öl finns ju inte på Minecraft, så att... Du får väl fixa det då. Aha. Var du klar? Ja. Okej, okay, nu är det min tur, för att jag har inte gjort den. Och lek inte med färger, den som nu gör det. Konfetti! Vem är det? Ta lite cannabis. Käften! Det är jag som konfettiar. Okej, okay, men håll käften, nu är det min tur. Okej, okay, men jag ska bli kung bara för att... du kan mögla. Bara för att... jag ska bli kung bara för att jag är snäll, antar jag. Käften, Hampus. För att du hostar servern, kanske? Ja, och att jag hostar servern. Jag är gullig på alla sätt. Jag tillåter nästan alla byggen. Nästan alla. Inga toaletthus. Har du byggt mitt toaletthus? Varför slänger folk gräs och glow stone? Ja, jag vet inte. Men för att alla älskar mig. Jag kan ta bajs på mig också. Och att jag är rolig, hoppas jag. och att jag kommer hjälpa alla med deras byggen och att jag kommer bygga. Jag kommer försöka utöka staden så mycket som möjligt. Jag vill ha en så stor stad så att man kommer kunna gå vilse i den liksom. Bara, vart är jag? Och det skulle bli kul. Så... ja!
Vem är det? Woho! Konfetti! Okej, okay, men det var allt för mig. Konfetti är hostaren. Nej, men... har alla röstat, eller alla så har gjort sin grej nu? Jag tror det. Okej, okay, då röstar vi väl då. Ja, då röstar vi. Gå in i ett sånt där bås. Ta en skylt, buska fram en skylt. Eller ta skylten som står där. Gå in i ett bås. Vänta, vem ska jag rösta på? Jag vet inte vem jag ska rösta på. Får man rösta på sig själv? Nej, det får man inte. Den vanliga frågan man brukar veta. Kan man skriva någonting utanför? Nej, du ska sätta ett block utanför. Okej. Okay. Du stänger bara dörren. Jag ska nog rösta på... Är det bara jag som använder de blocken man ska... Nej, det var det inte. Men alltså, de blåa blocken måste man inte använda. Det är bara om man tar blocken. Ska vi ha så här, vad heter det då? Typ grekisk rustning. Bajs. Då kastar man ägg på dem man inte tycker är bra. Nej! Okej, okay, men sluta Minerat! Minerat, sluta! Jag vill inte att ni kastar en sak. Det är för jag vet att Charles bara, jag blir mullad här. Alla röstat. Okej, okay, men ja, men jag som är gammal kung ska gå runt och rösta. Eller, inte rösta. Har alla, om alla, hallå! Hallå! Håll käften, om alla har röstat, sätt er på era fucking platser! Yes, boss. Okej, okay, men jag kommer med ett dokument här som jag kommer skriva ner allting på. Så, vänta lite. Spunt inte Wilbert. Wilbert, kom här. Kom nu, kom. Håll käften. Okej, okay, men jag ska gå runt och se röster, vad ni har röstat här. Wilbert. Vem är det här då? Var är han? Ah, då. Ska alla gå ut eller vad ska vi göra? Nej, ni ska sitta på era platser tills jag har sett alla röster. Jag skrev så jag trodde rösterna skulle bli typ... Va? Jag fick 4 röster såklart. Jävlar! Oj. Fail! Sitt fint nu, jag tänkte ta en screenshot. Hör man den bara... Det var någon som kom fram mot mig och log. Alltså den där nubbi är i vägen, seriöst. Ja, min fruktade guldspade. Fan vad jag failar! Ta bort massa föremål här. Oj! Fan vad ni skriker. Alltså, är det ingen som har tagit bort våran varmkorv? Nej. Jävlar! Är det som finns? Ha? Alltså, sluta! Ni får inte se rösterna. Har du tagit bort den? Ska du tjuvtitta på min röst, eller? Ha? Ja, men! Det är jag som går runt och kollar. Finns det mer eller? Nej. Okej, okay, nu är alla röster där. De har redan valt resultat. Okej, okay, nu ska jag skriva hur det blev. Ni pirrade i magen på alla tittare. Och mig. Alltså, ni puttar igen. Vänta lite. Bort med er, för jag kan inte skriva om ni alla är i vägen. Eller hur? Akta er.
så puttar ni iväg mig igen! Får inte jag? Nu kryssar vi fingrarna. Hoppas, alla hoppas på att jag blir kung. Det kommer jag säkert inte få, jag kommer bara få alltså... en. Alltså, rösterna är helt galna. Va? Minus ett, eller va? Vänta, vem fick fem? Varför röstade du på han för? Vem röstade på mig? Upp jag börjar bli lite... Röstade. Jag röstade på dig. Hallå? Vem röstade på mig? Ja. Hallå? Vem röstade på mig? Hallå, du, Jag vill ha toalett hus. Jag vill ha toalett mot dig. Kom jag lite sent, eller? Kungavalet är precis slut. Varför svarar du inte när vi ringde? Kan inte vi göra en omröstning? Om vi inte gör... Ska vi göra en ny regel? Man får inte rösta på den som var kung ny sist. Det kan vi göra nästa gång bara för att jag kommer nog inte... Kan vi inte göra så? Det blir mycket bättre så. Men... Då är vi klara nu. Ja, vi är klara. Ja. Okej, så jag blir kung igen. Fast nästa gång hoppas jag på att inte få någon röst alls på för att... så att jag hoppades på att någon annan skulle få bli kung den här gången, men nej det... Ja, man hittar ju knappt någonting i den här staden. Det är det vi vill. Okej. Okay. Där har vi en bra regel. Okej, men... Ja. Hugo, titta här. Här på den här väggen, det är en jävligt bra regel. Vem? Ja, det kan vi ha tills nästa gång då. Fast då måste du... Då måste du skriva rätt, vet du. Jag vet, jag stavar lite fel. Mine rätt. Ja. Är det jag? Okej, men tack för att ni tittat på kungavalet. Varför lämnar du din propaganda? Hör upp!